Ingvar, kom igen då. Ja. Gå igen och framåt. Dagligen. Jag känner dagligen av. Anmälan! Ja! Supfänrik! Ja, supfänrik! Super! Givakt! Ska du inte med supfänrik! Supfänrik! Tät närvarande sex samtliga! Det går, jag tar befälet! Går av supsoldaten! Går av supfänrik! Supdagligen kastar in sig! Ja, supfänrik! Bra, jag visiterar. Från höger, därefter visitation. Uppför, vad nu? Ja, vi må ha bedömt två kvinnor ikväll. Men det här, mycket bra. Ja, jag kan tänka mig att jag... Snygg korta, super, gör det. Fina öron, det är bra. Du vill inte vara ful. Dra ner tröjan, gör det så lat. Ja, super! Marie, har du tänkt att supa ikväll? Ja, super Henrik! Det är uppfattat! Lant, det ser blömt ut som skit, men det är bra ändå. Du må få killar. Gör det. Går det, Kirchen? Ja! Varför ser du som skit? Vad jag är skit! Det är fattat, vill du må supa ändå? Ja, Henrik! Ja, vad är det? En sista ord till er, supsalater. Jag må önska lycka till ikväll. Jag må hänga mig ut för att kontrollera suptäten så att det är superordentligt. Dagleven, du har hand om alkoholförtärandet ikväll. Ja, supfällig. Bra,